time to get the spirit guard with you guys. It's very nice. You know, they call me prediction master. That doesn't help. Let's fucking go. What name? Okay, it's just like a bait. Okay, look. Long ago, legends tale of one man, an apple that has juice, that makes lots of content, but YouTube fucks him over and removes his video. Can this legend be true? Find out today on this episode of SMASH THAT LIKE BUTTON. Really, nigga? Hit the little bell for new videos and don't forget to subscribe. Yes, I forgot to record that game. Please no flame. Please no flame. This is weird, guys. Do you see this? Jax doesn't even like react to helping Master Yi. See? Men det är såhär, de sista två gamesen, det hände så jävla mycket, you know, det var inte så jävla mycket jag kunde såhär klippa bort, för det räcker tillbaka inte, det var en sån här frank liksom mellan på, när frank tillbaka till zon, och det var såna där grejer. You get me? Jag dödar en genomskinlig bärn. Tur att jag rekordar. Dansa då! Dansa då! Jag dansar. Hoppa i stolen! Hoppa i stolen! Oj! Nu kommer den, nu kommer den! Jaha, crab. Crabry. Vad fan kör Nasus för runor? What a doubt! Är det ny? Ny patch eller? Facial, vad heter det? Glacial... Glacial punch. Facial glacial... Nej, vet inte. Spaghetti. Visst är det en rave ändå? Den är bra svänger. Faktiskt. Ska elda upp det. Thompson. Oh, vilka... Använder mina smithing skills på RuneScape. Du kommer slakta han tills du inte gör det längre. You smart. Ja. Jag kan inte gå fram när han formar med sin E. Vi kan diva han. Just i min Sunfire, jag dör. Här då.
Oh shit, nej jag kom mot dig då, jag kom mot dig. Kom, kom, kom. Nej, det är det inte. Ja. Oh. Måste ju spring. Vi kallar direkt. Jag är ju... Ja. Oh. Herald. Tur. Tror det är inget på mig. Alltså... Caitlyn är så lång i alla range. Jag ska inte fighta så gör ni dem vaknat. Ta inte min Grump. Fightas ni? Det var jättebra ut. It worked for in our favor. Vänta. Zed kommer nu, Zed kommer nu. Zed kommer nu. Det här är inte bra tror jag. Zed drog Baron! Bra. Nej, det var inte bra. Fuck! Det där var ett stort bett alltså. Och jag dog ändå innan jag kunde smite. Nej, det gjorde jag. Jag kunde ha smite det där 100 gånger. Hampus. Jag är intro till min första video. Min första video? Ja, det var länge sedan jag uploadade. Jaha. Kör. Shit, nu vart jag nervös. Okej. What's going on guys? Vem tycker du om mest? Det här ser ut som såhär plastgubbe, eller hur? Ja. Han ser inte riktigt. Han är jättegammal modell. Nej, han pushar. Han pushar. Han pushar. Han pushar. Han pushar. Isho. Han pushar. Ja, ja. Här kör jag. Här ser inte det. Är du beredd? Här ser inte det. Kolla nu. Hon är i busken här. Det är för att göra en wait. Du måste hjälpa. Ja. Fucking pleb. Ja, du... Jag sålde han på blocket, jag vet inte, det gör inget. Han är död. Han kommer döda. Vem blir pingad, du eller jag? Tror ingen. Ah, han kvissas. Det är så. Han tänkte, what the fuck? Jag har tappat lite. Easy. One of Kled's many titles is High Major Commander of the 1st Legion 3rd Multiplication Double Admiral Artillery Vanguard Company. But Anton, the Dimitri Slayer suka bled, Dimitri Slakter, Dimitri goes crazy every day, I don't know why. It's most of the world. I don't know why, whoa. Det splashar. Åh jävlar. Han har Q. Åh, där kommer han, ja. Sprang rakt in i honom. Han har inget på. Fråga. Okej, kör, vinn. Vi har en shot alla. Okej. Okay.
that bad to make you feel tough? Flesh is a prison. The Shabu who has been in this place before, higher than the way. Oh, should I have that? Så fort du kastar Q så... Vad är han då? Ja men, vad fan? Kan du inte... Okej, jag kan bara gå för resets nu, jag har inga HP. Oh, såg du det där pre-ult eller? Holy shit. Vad är han då? Ja men, vad fan? Kan inte... Okej, jag kan... Oh, såg du det där pre-ult eller? Holy shit. Jag tror vi måste slakta mig. Den där Evelyn har tråkigt eller? Oh. Så kommer hon också! Åh, seriöst? De här är ju tråkigt. De här är inte smarta. Kolla, hon kommer komma. Hon kommer hoppa över. Nej, alltså, vad händer? Ja. Oh my god, jag kan inte göra någonting. Riven healar. Så de vill ha med sig på riktigt? Varför går de för det eller? Då alla går och dödar med. Ah, ja. Jag vill nog ta den där. Inhip. Oh my god. Stora inhip. Förlåt. Vad gör de? Nej, jag hade ju pentakill. Oh my god. Jag tror vi failade. Det var ett